Ja, hallå och välkomna ska ni vara till Monsterjägaren. Det ni just nu glor på är jag och Marco som tillsammans med några andra randoms ska ta ner Valhazak. Det är alltså förinspelat och det jag säger nu är inte live rakt på klippet. Jag tänkte prata lite grann med den respons jag har fått från den här videon där jag bad om respons och kommentarer och sånt. Och lite grann vilket skede jag är i just nu. Nu har det gått någon vecka eller två, tre kanske till och med. Min tiden har flugit iväg. Så här är det. Jag har ju haft en hel, alltså jag har ju varit en period där jag var extremt taggad och göra spelvideos och liksom sketcher och dylikt, och jag hade en show på G. Men jag är en sån här jobbig människa som har problem med rastlöshet och att hela tiden gå vidare, och blir jag taggad på någonting då liksom jagar jag det direkt. Så det kommer att gå i perioder. Och just nu så jag är extremt tacksam över all feedback jag fick och liksom idéer och vad ni vill se. Och jag tror till exempel att jag med garanti kommer att börja spela in event quests. Men det jag känner, alltså hela poängen med min kanal var ju lite grann att locka till sig nya nya tittare. Och jag hade ju egentligen ett helt följe tidigare på en kanal, Malmö Studios. Och det har inte kommit över så många, för jag tror att de är lite för unga för att uppskatta Monster Hunter och spela Monster Hunter. Så att jag har extremt svårt att nå ut med den här kanalen. Och då känner jag lite grann, jag känner inte så här, åh, jag får inga visningar, det vill jag inte göra videos. Utan jag känner att jag lägger hellre tiden på annat. För att det finns redan, alltså eftersom jag vill hjälpa och liksom liksom bara vara rolig i videos så, här, så att säga. Det har inte riktigt sträckt sig utanför det jag ville. Det vill säga att folk som inte spelar Monster Hunter, det är inte så många som kollar på den här kanalen, vilket var mitt mål, och det har misslyckats lite grann. Däremot så finns det redan. Det som är så skönt att känna, det är ju liksom att det finns ju nu ett massivt community i Sverige som styrs av massor av fantastiska människor. Och jag vet några av dem kollar här nu. Som jag känner sköter det här jobbet så extremt bra och så extremt mycket mer bättre än mig, alltså som liksom lägger ner tid på det. Jag har så extremt många grejer igång, det är så sjukt alltså. Så att problemet för mig är att hela tiden vara aktiv. Jag tror, jag funderar på om jag har ADD eller någonting, för att jag, alltså någonting är det som håller mig rastlös och som gör mig galen om jag inte kan hålla på med någonting. Så nu till exempel så är jag fett taggad på Devil Joe, och jag känner att fan, kan han inte bara släppas nu? Det är liksom den. Men nu, vad blir det? Jag bara om någon dag, 14 mars, när den här videon kommer ut, då kommer de göra en presskonferens om det. Så det kommer ju komma fler videos. Min poäng som jag bara vill förklara och berätta om här, det är att min tagg är inte, alltså taggen är inte lika, finns inte där. Och nu snackar vi just att göra videos, alltså att spela spelet, där det finns det, jag spelar varje kväll. Och det ni ser just nu, det är varför jag spelar in det, det var för att det är en tempered Valhazak som jag, och jag hatar Valhazak, särskilt tempered. Och vi var en väldigt bra grupp, och jag tror vi dödade den här bara på 8 minuter, och därför jag spelar in. Vi spelar inte in någon voice för att vi var så jävla koncentrerade. Så det här var, för mig är det här ett rekord, alltså på att döda Valhazak. Nu var ju visserligen flera, det är inte ett solorekord, men för att spela multiplayer så var det här rekord för mig. Och om man då jämför det här med andra som typ dödar Valhazak på 3 minuter, 5 minuter, så är det liksom inte så liksom imponerande alls. Så att det jag börjar klura på är, vad är mina videos till för, eller vem är de till för? Och det blir liksom, när det är typ 20 pers som kollar, så är det, då har det liksom samma effekt som om jag skulle ladda upp videon och lägga upp det olistad i en sluten grupp istället. Då skulle den få kanske till och med mer visningar. Så jag når inte ut på det sätt jag vill, och jag skulle kunna nå ut mer om jag gjorde mer skamlös reklam för den här kanalen. Men jag har ingen ork, det är det som är det jobbiga. Och jag har just nu börjat ta tag i ett annat projekt som jag har hållit på med i omgångar. Vi har nu en säsong 2 av min andra kanal, Swedish Ghost Lovers. Som jag har helt revampat, alltså med ny design och liksom allt sånt där. Så vi ska börja videos där nu.
Så att det är väldigt mycket igång för mig, och det är hela det som är, det är hela min grej, att jag är konstant igång med nya saker, vilket är lite av en förbannelse, för jag önskar att jag hade kunnat göra klart någonting, så att säga. Och nu är ju visserligen det här ett pågående projekt, Monsterjägaren, så det blir som aldrig klart direkt. Men jag har så många bollar i luften som jag bara står och jonglerar med och konstant, och så tappar jag någon boll och så plockar jag upp den igen efter någon månad. Så det är liksom, det är det som sker nu i min virvlande skalle av idéer. Jag måste liksom konstant arbeta med någonting för att inte bli tokig. Men jag vill ändå tacka för all liksom fin respons jag har fått. Och det här är inte på något sätt ett avslut på den här kanalen, utan jag kommer att spela in när jag känner för det. Det kanske till och med blir mer videos där jag kommer liksom börja spela in. Oh, jävlar vilken smäll jag fick där. Det där var inte bra. Men jag klarar mig med nöd och näppe. Jag kommer nog spela in mer videos, alltså bara, jag kommer att spela in oftare utan ljud, ifall jag får med någonting coolt på film. Och sen lägga ut såna videos. Dels det, men också event. Och sen kan det också en del med att jag har så jävla dålig setup, så det är så jävla bök att liksom spela in. Det är så krångligt. Så jag ska försöka hitta någon lösning på det. Men då vet ni, då vet ni lite grann hur min situation ligger till, så att säga. Jag är igång med så många projekt. Jag ska försöka tänka. Jag håller på med ett spel också som jag har hållit på med nu i sen förra året, och nu har jag haft en paus, och nu ska jag försöka kicka igång det igen, för att det är ändå ett ambitiöst spel jag håller på med i RPG Maker, som handlar om norrländsk, eller ja, nordisk mytologi. Så det är massa troll, och det är maran, och det är vitorm, och massa sådana grejer som från början var inspirerat av Monster Hunter. För man spelar basically som en person som är gjord av palt, och spelet heter lustigt nog Paltkoma, samma namn som min Monster Hunter karaktär och min, ja. Och det är ju så att och det här spelet är jag klart med, och jag vill släppa ett gameplay på det, och det har, alltså jag har gjort så himla mycket på det här spelet, och det har bara fallit randrunnit i sanden. Och det är en typisk grej som jag astaggat på inom några månader, sen bara dör det ut på grund av att jag möts av någonting som jag anser är mer spännande. Så jag tror att det som fick mig att stoppa spelutvecklingen av det spelet, det var Monster Hunter, om jag ska ta det i den turordningen. Så det, ja, det är liksom extremt mycket. Och här ser vi att han börjar limpa, och vi var helt chockerade över att han började limpa. Som sagt, alltså jag är inte ett pro. Det finns så mycket jag inte har koll på i spelet. Jag vet inte hur man effektivast ska ta ner varje monster. Jag har ingen aning. Jag kommer nog aldrig ha den kollen heller. Men det är lite grann av charmen för mig. Och det var lite grann av den charmen som jag hoppades på skulle kunna locka lite folk. Men jag har som inte kunnat göra det. Det är så jävla svårt liksom att nå ut nu. Och det är därför jag också är... För er som inte hade körde full tid, alltså för er som kollar nu här och har på något vis hållit på med YouTube. Att hålla på med YouTube nu och starta från grunden jämt emot hur det var då jag startade, så var det ett helt annat community, och det var ett helt annat sätt att nå ut till folk. Det var lättare till att börja med. Så att det är så svårt att sticka ut nu från noll. Särskilt i Sverige, och jag har ju valt att prata bara svenska på den här kanalen, vilket jag i efterhand känner att fan, det kanske inte var värt det. Men YOLO. Jag har gjort det här för att jag tyckte det var kul. Det är kul, och det kommer komma fler videos. Jag spelar ju med Claes fortfarande, men jag måste bara, just nu har jag inte taggen till det, och jag hoppas och tror att ni förstår. Så det var allt jag hade att säga för den här videon. Hoppas att ni njöt av the gameplay, så ses vi igen. Bye!